Tjena som anställd Terrios och jag ville bara göra en liten kort uppdateringsvideo. Eller jo, det är en ganska stor sak. Det är så att jag har nyss skapat en ny kanal som heter Terrios Plugins. Och som ni nästan kan höra på namnet så kommer jag lägga upp alla mina Java tutorials och Java-relaterade saker där. Så ja. Det kommer inte längre komma ut Java tutorials på den här kanalen, utan de kommer flyttas till den där. Så ja, det skulle vara grymt ifall ni kunde subscriba på den kanalen. Och jag söker på PvP som ni ser. Så det skulle vara grymt ifall ni gick in och subscriba på den kanalen. Ja, jag vill inte direkt att ingen ska titta på mina videos. Så länken finns i beskrivningen till den kanalen. Och nästa video, jag har tutorial video, det kommer handla om KitPP. Så han försöker pisa, men det går inte. KitPP plugin, så är med slash kit och sånt. Undrar ni vilka server jag kör på nu, så är det LightPP. Bara kör för att ha någonting i bakgrunden istället för att bara se en tråkig svart bild eller någonting. Så jaha, ni sub. Oj, sorry. Ja. Gå gärna in och subscribe på den. Så kommer det videos snart på den. Och jag tror det var någonting jag glömt. Jag tror det var någonting ni har glömt. Det är redan sagt. Men i alla fall, gå gärna in och subscribe på den för typ 1000:e gången. Så kommer nästa video ut inom kort. Så ja, vi ses där. Ni får ha så bra. Och hej då.